god morgon. Ja, klockan är rätt mycket. Klockan är 7. Jag vaknade för kanske 20 minuter sedan. Snosade i typ 40. Men nu är jag på gång. Och det är idag som jag och Tilda ska till G-kurs. Så hon kommer hämta mig typ 7:30. Så jag ska bara hinna sminka mig, göra mackor. Inte glömma någonting hemma. Inte glömma pengarna. Det är vad som står på dagens schema. Kul va? Mm. Nu är Tilda här. Och jag ska bara låsa dörren. Det går bra. Vi sitter fast. Härligt. Det måste ha hänt typ någon olycka eller något. Du är framme. Oj. Så jag är hemma nu. Och jag har inte vloggat någonting nu på hemvägen eftersom det var jag som körde och det är inte så passande. Men jag tänkte testa mig här i soffan och visa för er vad jag har köpt. Så ni får ännu en Ullared-haul den här månaden. Jag köpte de här två. Vad heter det? Ljuslyktorna. Jag vet inte, 29-39 kanske. Tyckte de var fina. Dessa kollade jag på förra gången jag bara, men jag köpte inte dem. Jag köpte den här gången. Jag vet inte vad det heter. Kan man säga ljuslykta till dem också. Sen köpte jag denna väskan som jag också kollade på förra gången. För jag tyckte den var lite cool. Sen köpte jag även den här väskan. För jag behöver en ny väska till när jag går ut. För den andra, för det första, den tog sönder min nya tröja. Och för det andra, det är gulddetaljer på den. Och jag har typ aldrig guld på mig. Så här är svart silver. Och denna kostade 139. Och denna 199 tror jag. Jag köpte sånt här stekjärn som man gör plättor på. Plättpanna heter det. Vi har ingen sån så jag vill ha en sån. Jag köpte en sån här att man ställer varma grejer på. Som jag sparar tills jag flyttar hemifrån. Jag köpte också handdukar till mamma och en sån här kakform. Mitt bästa köp. Mobergs, grog, drinkar och cocktails. Älskar Moberg. Ska vi se. Massa olika drinkkolorer. Ser jag ut att vara på kanelen. Mycket nöjd. Ansiktsmaskor. Och sån här man tar bort porer på näsan med. Två par trosor, ett par vita. Svarta. Köpte dem förra gången också. Men tyckte de var sköna. Ögonbrynskniv, nagelfil. Lösögonfransar. Jag köpte 3 tavelramar för att jag vill fylla på min vägg med tavelramar för det ser lite tungt ut nu. Så en som är 18x24. En som är 21x29,7. Och en som var i en kvadrat. Jag köpte en sån här krok i svart för att jag har ljuslyktor som jag vill hänga åt. Jag köpte dock 2 sådana. Där var den andra. Köpte sånt här snacks. 10 kronor. Det vägde inte så mycket. Det blev väldigt billigt. Sen har vi påse nummer 2. Jag hittade en jättesort blus. Vi typ skulle gå och äta och jag bara såg denna så jag sprang och tog den. Så här. Husrosa. Volanger. Jag köpte en plaid. Som ser ut så här. Svartvit. Tänker ha den som överkast. På min säng. En lökhackare. Jag tyckte det verkar smart. Så varför inte. Kaffetermos. Med mugg. Så man kan ha med sig te till skolan. Sådana här skrubbhandskar. Brun utan sol. För att jag är blek. Jag vet inte ens om den är bra. En rakhyvel. För att raka. Ja, men det är bara inte vet vad jag ska raka. Men ja, den var typ billig. 59 eller något sånt är rätt billig för en rakhyvel. Och mäns rakhyvlar är alltid bättre än kvinnors. Så, för typ vi har inget hår.
body lotion, en ny setting spray igen, även fast jag köpte typ 3 stycken förra gången. Det var allt, tror jag. Alltså jag har typ lock i öronen. Jag fick det när vi körde över Hallands år sedan. Sen ska jag ställa detta där det ska vara och ta upp mitt rum och såna här saker. Nu har jag burit upp allting som ska på rummet här. Så jag tänkte städa här lite för att ha lite stökigt. Ja, bädda sängen och se om överkastet var fint. Sätta ut de nya grejerna. Så när jag har gjort det så kan jag visa hur det blev. Blev. Hej. Jo. Kolla så mysigt här ser ut nu. Med dessa ljusen här. Och sen dessa här. Som lyser. Man hade nog kunnat haft i ett värmeljus till i den. Så jag har den här lådan som kom med studentmössan. Och där har jag alla mina saker till balen och sånt här. Balväska. Min balklänning är där. För farmor ska se upp den imorgon. Att jag har min studentmössa. Den vill inte vara kvar med. Nej. Alltså jag har inte köpt någon studentklänning än, men jag har denna. Det är mammas klänning. Men jag kanske ska ha den. Kan jag ta studenten imorgon? Alltså varför tog jag guld? Jag har fan ingenting i guld. Jag såg som jävla sjökapten, jag ska ha den så här. Jag kommer inte komma längre idag på alltså någonting av det jag har inne. Jag har kommit fram till att pläden var för liten. Så jag får ha mitt vanliga överkast och ha den som en filt. Ja, lite nya grejer. Och jag kommer inte städa färdigt mitt sminkbord idag. För jag måste tvätta mitt hår och äta. Jag måste ha rent hår imorgon. Jag ska arbeta på arbetsintervjuer. Jag behöver inte se ut som en uteliggare. Det var allt för mig. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!